Välkomna hit till detta seminarium för att prata om skogen och skogsforskningen och Tandem Forest Values. Jag heter Maria Wetterstrand och jag ska vara er moderator här under eftermiddagen. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Jag hade också äran att få vara moderator för det uppstartsseminarium för Tandem Forest Values som hölls i oktober 2017 i Stockholm, där hans majestät kung Carl den 16 Gustav av Sverige öppningstalade och de dåvarande ansvariga ministrarna från Sverige och Finland deltog. Och de är också här hos oss idag, ministrarna, inte kungen tyvärr. Till vardags så är jag chef för en konsultbyrå, Milton, i Bryssel, där jag bland annat jobbar med att följa skogsfrågorna på EU-nivå och se vad som händer där. Och det är mycket och väldigt spännande. Men låt oss börja med här och titta tillbaka till 2017 och det seminarium vi höll då i Stockholm. Journalisten Bengt Lindroth, som också var mångårig svensk korrespondent i Helsingfors, han skrev en sammanfattande text efter seminariet där han reflekterade över frågan: vad ger man till en 100-åring som redan tycks ha allt? Och det året, 2017, då tror jag att då kanske Finland hade önskat sig ett VM-guld i ishockey. Men det ville nog inte Sverige lämna ifrån sig efter den då mycket hårda finalstriden mot Kanada. Så det fick bli någonting annat. Chris Heister kommer snart att berätta mer i detalj om det här. Men ni som är här, ni vet redan förstås att Tandem Forest Values handlar om just skogen i våra båda länder och hur den kan utvecklas både ekologiskt, ekonomiskt och socialt hållbart. Och också hur forskningen har en roll att spela i detta. Seminariet 2017 var hoppfullt. Äntligen så skulle vi då få en bättre samverkan mellan våra länder inom skogsforskningen för att utveckla nya produkter, stärka kunskapen, bygga en bas för att gemensamt kunna påverka också Europa och världen. Nu känns det som att vi befinner oss i en tid när nyttjandet av skogen behöver hitta en ny balans där hänsyn förväntas tas till ännu fler faktorer och intressen än tidigare. Skogen ska fortsättningsvis också vara en råvaruleverantör i den cirkulära och förnybara bioekonomin. Den ska utgöra hemvist för arter och ekosystem. Den ska vara en kolsänka. Den ska vara en plats för rekreation, för turistaktiviteter, för jakt och fiske, för vindkraftsutbyggnad. Och alla de här aktiviteterna ska ske med hänsyn till ursprungsfolkens rättigheter. Och det är många intressen som ska balanseras. Och det ekonomiska värdet av skogen är väldigt starkt kopplat till det ekologiska värdet av skogen. Och det finns en ökande efterfrågan på produkter från ett hållbart skogsbruk. För att både etablera och visa på den här nya balansen inom skogens alla sektorer så behövs det ju en ständig utveckling av våran kunskap. Sverige och Finland är EU:s två största skogsnationer. Så var ska den här kunskapsbasen skapas, nya idéer och lösningar hittas? Naturligtvis måste det vara till stor del i just våra två länder. Under seminariet 2017 pratade vi om risken för protektionism och konkurrens snarare än samverkan mellan våra båda länder. Jag tror inte att det i grunden är något fel med konkurrens. Det bidrar ju till utveckling och innovation som gör oss båda starkare. Det gäller både inom skogsforskning och skogssektorn och inom ishockey. Men vid sidan av konkurrensen så behöver vi också kunna samverka och samarbeta. Precis som att våra bästa hockeyspelare inte bara spelar i landslaget, utan också sätts samman i olika klubblag där de kan utvecklas ytterligare. Så kan också våra bästa forskare utvecklas av att gå samman i gemensamma forskningsprojekt. Eller det var i alla fall så vi tänkte då på seminariet 2017. Den här eftermiddagen ska vi få reda på hur det blev i verkligheten
och hur det kan komma att se ut i framtiden. Så välkomna hit, och nu tänker jag ge ordet till vår första talare som är Chris Heister. Varsågod! Tack så hemskt mycket, Maria. Det är väl bara att gratulera till hockeyguldet, eller hur? Sverige misslyckades att slå Kanada, men ni tog dem sen i finalen. Så på något sätt så har vi ju, kan vi säga att vi har samarbetat ändå, på något vis. Så vi känner att vi har en liten del i Finlands hockeyguld. Och vi är ju ändå grannländer, så vi får gott av oss i. Och det är klart att under den här matchen som jag såg, så hejade jag naturligtvis på Finland. Så det är ju självklart. Grattis, hörni. Ja, bästa vänner av bilateralt samarbete mellan Sverige och Finland. Den finske skriftställaren Henrik Tikkanen skrev en gång: den som inte kan se bakåt och inte vågar se framåt, den får se upp. Och den där devisen tänkte jag ha som referensram när jag ska berätta lite om vad som har hänt med Tandem Forest Values under de här 5 åren. Och jag tänkte börja med att se lite bakåt, för på något sätt så blir det ju ett bokslut idag för de här 5 åren och en start förhoppningsvis på nästa fas i det här samarbetet. Och precis som Maria sa, så är det på dagen, hörs det bättre nu, så är det på dagen 5 år sedan som vår kung Carl Gustav, Carl den 16 Gustav, överlämnade den officiella presenten från Sverige till Finland, till Finlands president Sauli Niinistö. Och det är ju så att vi börjar ju det här tänkandet, vad ska man ge en 100-åring? Det måste ju ändå vara någonting speciellt när man ska ge en present, en officiell gåva till vårt grannland. Det är grannland som vi känner mest samhörighet med, som vi haft en gemensam historia i 100-tals år. Och i Kulturfonden för Sverige och Finland, det svenska utskottet där jag är ordförande, vi satte oss ner redan 2015 och tänkte att här gäller att vara på framkant, att tänka till ordentligt långt i förväg så att det blir en riktigt bra present. Så vi började redan 2015 och tog kontakt med UD för att höra om de hade tänkt någonting. Och det hade de inte börjat göra, kan jag säga. Och då kände vi att då hade vi ju en möjlighet att kunna påverka. Så det verkligen blev en riktigt, riktigt bra present. Och en present som skulle göra avtryck. Och en present som också skulle vara lite överraskande. Som man inte skulle kunna tro att Sverige skulle överlämna. Det vill säga ingen kristallvas från Kosta Boda, utan någonting mera substantiellt. Och då så tänkte vi så här, att om vi överlämnar en present till Finland, så skulle det kanske inte vara så dumt om den presenten också var någonting som vi själva tyckte var bra. För det är ju så, precis som i ett äktenskap, ni vet, när man ska ge någonting till sin partner. Om man ger någonting som man själv tycker är bra, då kan det ju vara en lite större present än annars. Så att ganska snabbt så kom vi också på, när vi diskuterade i utskottet, vad är det egentligen som förenar oss, vårt två länder, mer än allting annat? Jo, det är ju skogen. Vi är ju två riktigt stora skogsnationer. Och vi har ju det liksom gemensamt, och det är liksom någonting som kännetecknar oss, både geografiskt där vi befinner oss i Europa, men också ekonomiskt, kulturellt och miljömässigt. Det som Maria var inne på i inledningen. Och sen är det också så som Maria sa, att våra två länder, våra skogar tillsammans, det utgör ju en betydande del, nästan en tredjedel av Europas skogar. Så det är klart att det här är någonting som är otroligt viktigt för oss och betyder väldigt mycket för både för miljö men också för våra länders ekonomier. Så vad då, så kom vi fram till, vi hade lite kontakter med personer som skulle kunna hjälpa oss och fundera över, ja, vad är det vi skulle kunna göra som är viktigt och betydelsefullt för oss? Jo, det är det framåtsyftande. Hur ser vi till att vi kan nyttja våra skogar på allra bästa sätt? Hur kan vi genom forskning hitta nya sätt
att ta tillvara på skogens råvara så att vi kan få den att räcka till så mycket som möjligt. Och då kom vi fram till forskningen är det som ska vara prioritet när det gäller satsningen på skogen. Så gåvan blev 12 postdoktjänster. Upplägget var att det skulle vara forskare, postdokare både från Sverige och Finland. Man skulle vara ett år i det andra landet under de här 2 åren som man hade sin postdoktjänst. Och vi kom fram till att ska man ha 12 postdoktjänster så kommer det att kosta ungefär 24 miljoner kronor. Och hur får vi ihop de här pengarna då? För det är ju då ingen kristallvas utan då är det någonting betydligt mycket större. Jo, vi lyckades med kontakter med Sveriges regering, med Sven-Erik Bucht, minister då. Som gav uppdrag till forskningsrådet Formas att se till att vi fick resurser till det här. Men också privata medel från Marianne och Marcus Wallenbergs stiftelse, Skogsindustrins forskningsstiftelse, Kempestiftelserna och Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin, KSLA. Och vi döpte den här gåvan till Tandem Forest Values. Och Tandem tyckte ju vi var ett jättebra samlande begrepp för det här samarbetet. För vi gör ju någonting tillsammans. Det är en gåva till Finland, den officiella gåvan. Men det är ett samarbete mellan Sverige och Finland. Och Tandem betyder ju, om man slår upp det, så betyder det att det är en helhet av 2 samverkande enheter som arbetar tillsammans mot ett gemensamt mål. Men om man tänker på Tandem så tänker man nog på någonting annat, tror jag. Då är det den där cykeln. Och jag kan säga det, när jag var liten så köpte min lillebror en tandemcykel. Så jag har vuxit upp på en sån. Och eftersom han var starkare än jag så fick han ju sitta längst fram och styra och trampa som mest. Och jag fick sitta där bak. Och i dessa dagar så ska man ju kunna säga att det kännetecknar ju också samarbetet mellan Sverige och Finland när det gäller NATO-medlemsansökan, eller hur? Jag kan i alla fall säga det att Sverige befinner sig ungefär där jag befann mig på den här tandemcykeln. Men det där tar vi en annan dag, eller hur? Den första fasen i det här samarbetet, det var ju att det var endast privata svenska offentliga medel. Och det här att samarbeta mellan både privata och offentliga medel, det var en utmaning i sig, kan jag säga. Vi var inte vana vid att arbeta på det viset. Jag tycker att det har varit en lärdom i sig att man kan faktiskt samarbeta mellan privata forskningsstiftelser och regeringen och staterna för att åstadkomma någonting riktigt, riktigt bra. Och KSL, alltså Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin, fick rollen som en fristående administratör. Och det tror jag också var bra att man fick den rollen från KSLAs sida. Det gjorde att det blev lättare att kunna jobba mellan privata och offentliga finansiärer. I den andra fasen, då var det ett samarbete både mellan svenska och finska finansiärer. Och i den tredje fasen som vi är inne i nu så är det bara offentliga medel från respektive regering. Och det sker då genom forskningsrådet Forma som var med från början. Men nu också Finlands akademi som också administrerar den här satsningen. Och det här kan jag säga, det var ju egentligen det som var masterplanen från början när vi funderade på hur ska vi få till det här. Ja, det handlar inte bara om gåvan utan det fanns ju en baktanke om att när vi nu förhoppningsvis kan gå vidare så ska det kunna föras över till ett samarbete mellan Sverige och Finland med offentliga medel för att kunna få den här viktiga långsiktigheten. De 2 andra orden, forest values, det är ju skogens värde. Och det är ju, de är ju tydliga till sin innebörd så de behöver jag inte kommentera så mycket mer i det här seminariet. Vi tillsatte också en särskild kommitté för att leda arbetet med Tandem Forest Values. Och det handlar ju om, precis som jag sa, att förvalta det, den här gåvan på de 12 postdoktjänsterna. Men också liksom att kunna utveckla den till att bli någonting större. Sen hade vi dessutom vetenskapliga bedömningar. Och det gjordes av en särskilda expertgrupp med både nationella och internationella ledamöter. Då kan jag säga att en del av oss som satt i den här kommittén, vi hade nog inte de kunskaperna och möjligheterna att kunna göra dem avgöranden, utan det var precis med samma krav som det med andra utlysningar i gängse forskningssamarbete.
Vilka har då suttit i kommittén? Har vi någon bild på det där? Jag ser inte det. Ja, vad bra. Det är förutom jag själv, Alice Kempe från Kempe-stiftelserna, Karin Perhans från forskningsrådet Formas. Det är Eva Pettersson från KSLA och Mats Valerius från Kulturfonden för Sverige Finland. Och från Finland, för allt från första början så har det varit en kommitté med både svenska och finska ledamöter. Det har varit Anders Portin som var från Justitiedepartementets enhet för nordiskt samarbete. Lisa Sarma för jord- och skogsbruksministeriet. Niklas von Weimann, innovationsföretaget Metsäspring. Och Ulrika Jakobsson från Finlands akademiska forskningsråd för naturvetenskap och teknik. Och jag tror att nästan alla ni är här idag. Och en del av er kommer också att medverka under programmet senare. Jag skulle faktiskt vilja att ni ställde er upp. Ni som har varit med i den här kommittén. Så vi ser vilka ni är. Och jag skulle vilja framföra ett jättestort och varmt tack till er alla. Ni har gjort ett fantastiskt arbete. Och jag vill också tacka ministrarna, de tidiga ministrarna med ansvar för skogliga frågor i Finland och Sverige. Jari Leppe, jag vet inte om Jari har kommit ännu. Jag tror inte det. Och Sven-Erik Buck som är här. Ställ upp Sven-Erik. Och jag vill nog ärligt säga att utan alla ers engagemang så hade det här inte blivit av. Så är det. För det här engagemanget och kraften i det här samarbetet, det har varit helt fantastiskt. Och ni har ställt upp frivilligt, om jag ändå säga. Och vi har haft ett omfattande samarbete under de här 5 åren. Och vi har träffats relativt ofta för att hålla i det här viktiga programmet. Så vad har vi då uppnått under de här 5 åren? Och vad har vi lärt oss? Ja, jag bara skulle kunna säga så här att det sammanfattningsvis finns det 4 delar som egentligen hänger ihop för att man ska få ett samlat resultat. För det första, som jag sa, gåvan ursprungligen 12 postdoktjänster till en kostnad av 24 miljoner kronor som vi fick fram. Men efter det så har vi genererat ytterligare 70 miljoner svenska kronor. Så vi har under de här 5 åren gemensamt kunnat satsa 94 miljoner på skoglig forskning i samarbete mellan Sverige och Finland. Och det här visar ju egentligen, tycker jag och tycker vi i kommittén, att det finns ett genuint intresse av att samarbeta kring forskning i skogliga frågor. Och gåvan har varit en katalysator för att visa på det. Och har ju också då gett möjlighet till att formera till det mycket mer. Och de här 94 miljonerna, de har räckt till 3 utlysningar. Den första av de här 12 postdoktjänsterna och sen de 2 efterföljande när vi har jobbat med samarbetsprojekt. Och som jag tidigare sa så har det här också visat att vi har fått värdefulla erfarenheter under de här 5 åren. Vi har också fått väldigt mycket kunskap om hur man ska kunna samarbeta på allra bästa sätt. Och för det tredje så har vi också haft en extern utvärdering som genomförts på uppdrag av kommittén. Och den visar ju att den här gåvan verkligen har uppfyllt ambitionerna som vi hade från början. Och då också som jag sa att det finns stora fördelar att samarbeta kring de här forskningsfrågorna. Och jag återkommer lite till det senare också, vad vi har kunnat uppnå. Och det fjärde så har vi haft 3 seminarier. Det ena som Maria sa, det var seminariet när vi startade för 5 år sedan, 2017. Vi har haft 1 seminarium här tidigare på Hannaholmen. Och sen har vi haft ytterligare 1 seminarium digitalt under pandemin. Och det här har vi gjort för att vi hela tiden ska synas och att vi ska efterfrågas. Men också, ska jag ärligt säga, för att också se till att finansiärerna finns med och vill vara med i det här samarbetet. Och vad har vi lärt oss då? Ja, det finns 2 saker som jag skulle vilja lyfta fram. Det ena är att bilateralt samarbete, det är inte en självklarhet som man skulle kunna tro. Inte ens inom skogsområdet, trots att vi är så 2 stora skogsnationer.
utan att det här samarbetet det behöver ha, få sina knuffar över tid. Och vi behöver också se till att det finns pengar som smörjmedel för att få igång det här samarbetet, men också att få det att rulla. Och det andra vid sidan om att det är inte en självklarhet, det är att det behövs långsiktighet. Vi har nu hållit på i 5 år och det har ibland gått 2 steg fram och 1 steg bak, men ofta så har det gått framåt hela tiden. Och det är först nu, 5 år senare, som vi från kommittén känner att vi kan släppa taget och lämna över ansvaret till respektive regering för att fortsätta det här samarbetet. Och ska man göra någon form av sammanfattning eller konklusion utan att bli allt för kaxig, så kan man nog säga att den här kommittén den har varit betydelsefull för att vara pådrivare och se till att vi nu har kunnat fått det vi nu har fått under de här 5 åren. Och vi har också sett att det vetenskapliga engagemanget och administrering av utlysningar och bedömningar, de har också fungerat bra. Det har gått bra. Det har liksom inte varit så här att det har varit besvärligt och att vi har försökt vara obyråkratiska. Vi har försökt hitta lösningar. Vi har försökt ta oss fram. Och jag tror att, liksom att den här kombinationen med ni som ni är vana vid, Finlands Akademi och Formas, tillsammans med kommittén har gjort liksom att vi har fått det här bilaterala engagemanget där vi säger ja, minsann, vi ska se till att det här blir riktigt bra. Så tillsammans, vågar jag påstå, så har Tandem Forest Values blivit en framgång. Någonting som man kan lära av. Vad finns det mer då för specifika lärdomar som den här utvärderingen visar på? Jo, det ena var ju det att vi började med att överlämna 12 postdoktorstjänster. Där man då, som jag sa, ska tjänstgöra i det andra landet under 1 år, under de här 2 åren. Det har sina utmaningar, kan jag säga. Och det handlar ju mycket om det här med hur får man tillgång till en bostad, hur ska skattesituationen vara för lön och så vidare. Det är också så att när man har postdoktjänster på gott och ont så är de ju individbaserade. Det är ju en person som då utses att få den här postdoktjänsten. Och det kan vi då se att många av de här 12, de far ju runt i världen. Så att den här bilaterala tvisten blir ju lite svagare än om man skulle hitta en annan lösning. Och sen kräver också de här tjänsterna ett starkt engagemang från de universitet som man är knuten till. Och det gör ju det att det går att ordna, men det blir mer kostsamt både tid och pengar att få till det på det viset. Så vår konklusion i kommittén är nog att det är bättre att jobba med samarbetsprojekt än särskilda postdoktjänster. För har man ett projekt så blir det också kopplat till en grupp. Vilket leder till att man får en bredare bas för den här kunskapsutvecklingen. Och då är risken mindre att kunskapen lämnar Sverige och Finland. Och att relationerna blir mer långsiktiga och inte så kortvariga som i postdoktjänster. Projekten kan ju då öppna upp också i de här grupperna både för unga och seniora forskare. Så att det blir en bredare bas och bredare målgrupp för den här finansieringen. Så att vi har då kommit fram till, som jag sa, att det är bättre att jobba med samarbetsprojekt än att rikta resurserna till särskilda individer som får sina postdoktjänster. Vad finns det mer för lärdomar som man kan dra av de här 5 åren? Jo, att de här programmen de har också kunnat bli komplement till andra större program inom EU. Vi kan också se att närheten mellan den sverigefinska kulturen det underlättar också samarbetet. Och så kan vi också se att när det är endast 2 länder som medverkar så skapar det ju både ett flexibelt och effektivt och obyråkratiskt samarbete. Och är det fler länder som deltar än 2, ja då blir ju den gemensamma nämnaren naturligtvis lite mindre. Och vilket då kan leda till ineffektivitet i projekten. Sen ser vi också att det är stora likheter mellan Sverige och Finland när det gäller vilken typ av skogar vi har. Och hur vi hanterar skogen och skogens roll i samhället. Och det gör ju det att vi får större samsyn i valet av forskningsfrågor och när det gäller forskningsprocessen samt tillämpning av forskningsresultaten. Vi ligger närmare när vi är
med de likheter vi har. De här nackdelarna då med det bilaterala, där man kan tycka att det vore bättre om man vore fler. Ja, men det kan man ju motverka genom att man har konferenser och seminarier och kunskapsöverföring och bjuder in andra till en bredare diskussion med de resultat som kommer fram av den här forskningen. Ja, för att koppla då till Henrik Tikkanen som då skrev, den som inte kan se bakåt och inte våga se framåt måste se upp. Så kan jag nu efter att ha tittat på vad som har hänt under de här 5 åren våga mig på att blicka lite framåt då. Vad behöver vi göra nu? Precis som Maria sa inledningsvis så är det ju så att skogen ska ju räcka till praktiskt taget allt. Och när vi har haft konferenser tidigare inom ramen för Tannenfoller Sverige just med till exempel Thomas Lundmark från Umeå och SLU så pekar han ju också på den här konkurrensen med vad skogen ska räcka till. Och det är ju så att det behövs ju så mycket mer av produkter, det behövs så mycket mer av processer att det utvecklas. För vi kan se till att vi utnyttjar skogen så effektivt som det bara går. Så att det räcker till så mycket som möjligt. Och i det kan vi också se att det finns behov av tvärvetenskaplig kunskap och forskning. För att kunna just hitta de här lösningarna som gör att skogen räcker till så mycket som möjligt. Så vi kan ju se att vi behöver mycket mer utav samarbete och vi behöver mycket, mycket mer utav forskning för att det här ska bli riktigt, riktigt bra. Men det handlar inte om, som vi också kan se, att det behövs nya stora forskningsmedel för att få till det här. Utan vi tror att våra 2 länder skulle kunna allokera de nationella medlen till också samarbete mellan Sverige och Finland på det här området. Så det behövs egentligen inte nya stora forskningsmedel utan behövs att de medel vi har, att vi också använder dem mer effektivt och att vi ser nyttan i att kunna samarbeta på det här området. För gör vi det så blir det att resultatet blir så mycket mer än om vi bara skulle arbeta var och en för sig och forska var och en för sig. Så vi i kommittén har ju naturligtvis då diskuterat, hur gör vi nu då? Hur tar vi då nästa steg? Och då har vi sagt att ja, det vore väl ändå bra att man fick en politisk markering från de 2 länderna. En avsiktsförklaring som säger att ja, nu har vi arbetat i 5 år. Nu ser vi nyttan av detta. Vi har haft en stor nytta av det här. Vi ser att det har varit betydelsefullt. Nu behöver vi gå vidare och nyttja den här kunskapen som Tannenfors Values har gett. Men också ta nästa steg. Det som var vår masterplan. Det vill säga att de 2 regeringarna fortsätter att samarbeta på det här området. Så vi önskar verkligen att regeringarna tar tag i den här frågan och gör den här avsiktsförklaringen. Det är ju tråkigt om det är bara så att Finland har en avsiktsförklaring med Kanada med tanke på hockeyn. Men inte har en avsiktsförklaring mellan Sverige och Finland på det här området som är så viktigt för våra 2 länder. Och jag tycker också att klarar vi av att samarbeta kring säkerhetspolitiken och kring försvaret så borde vi för 17 också kunna klara av att samarbeta på det här området. Just för att det är naturligt. Självklart, men också för att det är så jävla viktigt att vi får till det här på ett riktigt, riktigt bra sätt. Och då vill jag sluta med att säga det som Henrik Tikkanen sa, att om det inte görs så får man som honom säga, då får vi se upp. Eller som kungen uttryckte det när han överlämnade gåvan för 5 år sedan. Skogens framtid är våra länders framtid. Och med det så har kommittén bestämt sig för att avsluta sitt arbete idag på 5-årsdagen och överlämnar med varm hand alla de erfarenheter som vi har kommit fram till och som vi har kunnat förmedla till våra 2 regeringar och ge dem stafettpinnen och säga se nu till att det här blir ett riktigt bra fortsatt samarbete för det behöver Finland och det behöver Sverige och det behöver faktiskt våra ekonomier och det behöver vi också för att se till att skogen räcker så långt det bara går
För det är livsnödvändigt för oss. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Chris. Det var en bra och gedigen genomgång av vad det här programmet har handlat om under de här 5 åren som har gått sedan 2017. Mycket intressant att höra. Nu är det så här att vi kommer att ha 3 stycken sessioner här under eftermiddagen. Den första kommer att handla om dagens skogsforskning i Sverige och Finland, vad som liknar och skiljer länderna åt. Den därefter kommer handla om framtida utmaningar och möjligheter för ett fördjupat samarbete. Och till slut så kommer vi då ha en diskussion, en uppföljande diskussion med de 2 ministrar som deltog på seminariet 2017 och höra med dem om de tycker det här blev som de hade tänkt sig eller inte. Och hur de ser på Sverige och Finland och skogen och framtiden. Det ska bli mycket intressant. Jag tror att vi kommer att göra så här nu. Vi har 4 personer som ska delta i en paneldiskussion här först. Men inför den paneldiskussionen kommer vi få 2 stycken presentationer. Och jag skulle vilja att alla 4 personerna kommer och sätter sig på den främsta raden här framme. Om det är möjligt. Och det är då alltså Karin Perhans, Ulrika Jakobsson, Niklas von Weimann och Alice Kempe. Så att ni kan sätta er på den första raden här. För om ni sitter på stolarna redan från början, då kommer ni inte att se presentationen. Och det vore ju tråkigt för er. Så, bra. Samlar vi ihop alla där. Och det är Karin som ska börja, eller hur? Ja. Så då ber jag dig komma upp här. Och sen så får vi höra presentationerna av de andra personerna lite senare. Så, varsågod Karin. Tusen tack. Så, jag hoppas att det hörs. Så där kanske, hörs det bättre? Jag är alltså Karin Perhans ifrån Formas och jag har haft nöjet att få vara med i det här samarbetet ända från början 2017. Och jag ska göra en kort liten överflygning kan man säga, över läget från svenska statens, regeringens prioriteringar just nu på skogsområdet i Sverige helt enkelt. Och rent övergripande så kan man säga att forskningsfinansieringen inom skog i Sverige sker i 3 delar. Det sker dels från den statliga sidan och det sker dels från privata allmännyttiga stiftelser. Och det sker också från näringslivet. Och tittar man lite mer på vilka aktörer det här rör sig om så ser man att på den statliga sidan så har vi 3 stora forskningsråd. Framförallt Vetenskapsrådet, vi har Vinnova, vi har Formas. Men vi har också sektorsmyndigheter som Energimyndigheten och Naturvårdsverket som finansierar mycket forskning inom skogsområdet. Och vi har naturligtvis också universitetens basanslag för deras egen forskning. Stiftelserna är väldigt viktiga i Sverige. Vi har Wallenbergstiftelserna och Kempestiftelserna, Alice är ju här idag, som bedriver väldigt mycket, som finansierar väldigt mycket grundforskning, mycket relevant forskning för industrin och näringslivet. Vi har också Mistra och vi har Skogssällskapet till exempel och flera andra. Och sen har vi också från näringslivet mycket forskning genom skogsindustrierna, via till exempel Södra Skogsägarna och så vidare. Och det roliga med den här satsningen, Tandem Forest Values, är ju att från Sveriges sida så har alla de här 3 kategorierna av finansiärer medverkat och gått ihop. Tillsammans också med Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin som har så fint hållit ihop det som ett lite kitt kan man säga. Så det har varit ett lite unikt samarbete på det sättet. Och tittar man lite mer på regeringens prioriteringar och satsningar så kan man säga rent övergripande att Sveriges regering prioriterar just forskningssatsningar genom forskningspropositionerna som i Sverige kommer vart 4:e år, 2012, 2016, 2024 och så vidare. Och i alla de här propositionerna senaste åren så har det funnits särskilda medel, särskilda satsningar mot skog- och bioekonomiområdet.
Och de har förvaltats både av Formas och Vinnova och även andra aktörer. Vi har också ett nationellt skogsprogram där väldigt många aktörer deltar. Och inom ramen för det så togs det fram en strategi 2018. Och där finns ett särskilt kapitel som heter ett kunskapskliv för skogen med fokus på kunskap, forskning, innovation och så vidare. Och där är det en ganska kortfattad kärnfull text, men man lyfter verkligen fram skogens alla värden, alla värdekedjor för en växande bioekonomi. Och man lyfter också fram värdet i ett ökat internationellt och nordiskt samarbete. Och också samarbete över sektorer och mellan akademi och näringsliv och andra aktörer i skogssektorn. Vi har ingen bioekonomistrategi som Finland har. Men vi har på väg att ta fram en. Regeringen kommer presentera troligen före sommaren en process för hur bioekonomistrategin ska tas fram under närmaste året eller åren. Det händer väldigt mycket annat också inom skogsområdet i Sverige just nu. Bland annat lades det en ganska viktig skogsproposition nu under våren som har antagits. Och där den handlar framförallt om juridiska frågor kopplat till äganderätten, baseras på en stor utredning som har gjorts av skyddsformer och så vidare. Och man kan säga att de viktigaste slutsatserna där är att skydd av skog ska framförallt ske på frivillig grund där det är möjligt. Och man vill också se ett mål för en hållbar ökad tillväxt i skogen. Och det har inte funnits i Sverige tidigare i alla fall. Tittar man lite mer på vad vi som Formas forskningsråd gör inom skogsområdet så lägger vi som ni ser ungefär 15-20 miljoner euro per år på skogsforskning. Och det är både öppna utlysningar, bottom-up-forskning. Vi har riktade satsningar inom olika områden. Vi har ett stort ramanslag till Skogforsk som är Sveriges största skogsforskningsinstitut på 5 miljoner euro om året. Vi stödjer strategiska innovationsprogram tillsammans med Vinnova och Energimyndigheten. Och vi har också olika internationella samarbeten som Tandem Forest Values och andra europeiska samarbeten. Och så. Och vi försöker ha en hel del seminarier och dialogverksamhet. Och om man kort bara listar några såna här viktiga highlights, viktiga kunskapsbehov som vi ser just nu är väldigt aktuella. Så ser vi att det finns många luckor och frågor kopplat till skogens klimatnytta. Betydelsen av tidsperspektivet på olika sätt. Skogarnas ålder, hur väl fungerar de i olika åldrar på olika sätt. Behovet av hållbara tillväxthöjande åtgärder. Och i det lägger jag också skogsskador, att granbarkborrar, invasiva arter, olika skador som är väldigt viktiga, viltbetet och så vidare. Nya skötselmetoder och behov av justeringar och skötselmetoder som kan ha starka synergier med olika samhällsnyttor. Lite mer hyggesfria metoder där det passar på de marker där det är lämpligt och så vidare. Fortsatt utveckling och innovation av ännu mer klimatsmarta produkter med högre förädlingsvärde och så vidare. Men också incitament, lite mjukare för samhällsvetenskaplig humanistisk forskning kring incitament och policy, ersättningsmodeller och så vidare. För bland annat kolinbindning, träbyggande, olika nya skötselformer men även kopplade till konsumtionsmönster framöver ser vi skulle behövas. Och det här är min sista bild med bara ett axplock av olika satsningar som vi gör just nu kan man säga. Vi hade i vintras eller förra året en stor utlysning om den svenska skogens roll i klimatomställningen. Tvärvetenskaplig stor satsning. Vi har precis just nu en utlysning öppen som handlar om nya former av skogsskötsel för flera samhällsmål. Den stänger nästa vecka och det handlar just om att få mera data, mer kunskapsgrund kring de här alternativa skötselmetoderna som hyggesfritt och så vidare. Vi hade också ett frukostseminarium nyligen om skogens klimatnytta ur väldigt många olika perspektiv. Och vi har också precis startat upp det här stora arbetet med det här jättestora europeiska partnerskapet som kommer att komma troligen inom skogsområdet från ungefär 2025-2026 och framåt. Och det är ju en jättesatsning där både Finland och Sverige och Frankrike faktiskt just nu är de som driver arbetet mest och skriver på den första draften så att säga av det här partnerskapet. Så det är en väldigt, väldigt spännande kommande utveckling också. Det var min lilla översikt.
Tack så jättemycket. Nu ska vi få en motsvarande översikt över det som händer i Finland just nu på skogsforskningsområdet. Och det är Ulrika Jakobsson från Finska akademin. Varsågod. Du kommer prata på finska så alla som behöver hörlurarna. Hej, tack för att jag fick komma hit och vad heter det nu, medverka idag. Jag heter som sagt Ulrika Jakobsson från Finlands akademi. Jag jobbar för rådet för naturvetenskap och teknik. Det här föredraget är gjort i samarbete med skogs- och jordbruksministeriet. Så där är delvis ett par slides om strategier. Och så har jag lagt till ett par exempel om hur vi på akademin finansierar skogsforskning idag. Och nu byter jag till finska. Sagt. Eli aiheena tosiaan tänään metsästrategia ja tutkimusta Suomessa. Ja tämä esitys on tehty yhteistyössä maa- ja metsätalousministeriön kanssa. Eli aluksi esitän heidän puolesta tietoa ajankohtaisista strategioista tällä alueella, ja sen jälkeen tulee muutama esimerkki siitä, miten Suomen Akatemia tukee tutkimusta tällä alueella. Ensimmäisenä monelle tuttu kansallinen biotalousstrategia. Biotalouden arvonlisä Suomessa oli 26 miljardia euroa vuonna 2019, ja tämä strategia niin on nyt tänä vuonna päivitetty, ja päivitys valmistui 1.4. Strategian tavoitteena on luoda kestäviin ratkaisuihin perustuvaa taloudellista kasvua ja työpaikkoja tuottamalla mahdollisimman korkean arvonlisän tuotteita ja palveluita. Ideana on ja tavoitteena on, että tämä arvonlisä kasvaisi 3% 4%, jolloin sitten tämä arvonlisä olisi 50 miljardia euroa. Strategian yksi päätoimenpide on laatia ja toteuttaa biotalouden vihreän siirtymän TKI-ohjelmaa. Sitten hieman tästä TKI-ohjelmasta. Minkälaisia toimenpiteitä se sisältää tässä strategiassa? Sanon vain muutaman sanan kustakin kohdasta. Näitä kohtiahan on aika moni. Uudistetaan tutkimuksen sisältöä. Varmistetaan rahoittajien yhteistyötä, kiihdytetään resurssiviisasta biotaloudesta syntyvien uusien materiaalien kaupallistamista ja skaalaamista tukemalla eri toimijoita, tunnistetaan veturiyritysten rooli ekosysteemien kiihdyttäjänä, kootaan tutkimuksen toimijoita, tuotetaan keinoja lisätä tutkijoiden osaamisen jakamista, varmistetaan TKI-ohjelman yhteensopivuutta TIAR-kartan kanssa ja sitten ketju biotalouden tieteellisestä tutkimuksesta soveltavan tutkimuksen kautta innovaatioksi tulisi olla eheä. Ja tuolla pohjalla näette vastuuhenkilöitä ja sitten mukana olevia toimijoita. Siinä oli esimerkki yhdestä merkittävästä strategiasta, ja tässä vielä sitten toisena esimerkkinä toinen merkittävä kansallinen metsästrategia. Ja tämä on nyt kansallinen metsästrategia 2025. Strategiassa kuvataan metsäalan kehittämisen painopisteitä ja toimenpiteitä. Siinä on olemassa visio, metsien kestävä hoito ja käyttö on kasvavan hyvinvoinnin lähde. Tavoitteena Suomi on kilpailukykyinen toimintaympäristö, rakenteet uudistuvat ja monipuolistuvat, metsät ovat aktiivisessa, taloudellisesti, ekologisesti, sosiaalisesti ja kulttuurisesti kestävässä ja monipuolisessa käytössä. Uutta metsästrategiaa ollaan tällä hetkellä luomassa, eli metsästrategia 2035. Luomassa päivittämässä tätä strategiaa. Päivityksen taustalla on tavoitteet, terveet kasvavat monipuoliset metsät, toimivat hiilinielut,
fossiilisten raaka-aineiden korvaaminen, muun muassa puurakentaminen, laadukas tutkimus ja kehittäminen sekä avoin, kattava ajantasainen metsätieto ja uudet tuotteet ja palvelut. Siinä oli muutama esimerkki ajankohtaisista strategioista ja sitten siirrytään vähän eri aiheeseen, eli tutkimusrahoitukseen ja nimenomaan akatemian näkökulmasta. Eli olen täältä ottanut muutamia ihan konkreettisia esimerkkejä. Akatemia rahoittaa metsään liittyvää tutkimusta muun muassa ohjelmatoiminnalla. Meillä on myös erilaisia bottom-up, vapaan kilpailuhakuja, eri muotoisia. Myös nämä elpymisrahoihin liittyvät RRF-haut muun muassa. Ja sitten eri toimikunnilla on omia strategisia suuntauksia ja KV-kumppanuuksia, joista tärkeänä esimerkkinä meillä, minkä takia tänään ollaan täällä, Tandem Forest Values-kumppanuus, joka on luonnontieteen ja tekniikan tutkimuksen toimikunnan tärkeä bilateraalinen KV-kumppanuus ja myös kansallinen kumppanuus. Ihan ensimmäinen esimerkki on ohjelmatoiminnassa. Meillä on vuodesta 2007 asti ollut BioFuture-tutkimusohjelma, johon on satsattu 13,75 miljoonaa euroa. Tämän ohjelman alla tämän ohjelman alla avataan erityyppisiä tähän aiheeseen liittyviä hakuja, jotka on sitten vapaasti haettavissa. Teemat muuttuvat, hakumuodot saattavat muuttua, mutta tämä biotalous on tässä tämä avainsana niin sanotusti. Meillä on myös vapaan kilpailuohjelmia, eli bottom-up-ohjelmia, ja yksi hyvä esimerkki on lippulaivaohjelma, jossa akatemia tukee korkeatasoista tutkimusta erilaisilla tämmöisillä osaamiskeskittymillä. Nämä osaamiskeskittymät tulevat laajalta alueelta hyvin erilaisilta aloilta. Mukana on suuri osa on niistä on sellaisia, että ne eivät liity metsätutkimukseen, mutta nostin täältä kaksi esimerkkiä, Finceres ja Unite-lippulaivat, jotka ovat vapaassa kilpailussa pärjänneet näiden muiden lippulaivojen kanssa, mikä osoittaa erityistä meritoitumista. Eli tässä ei olla ohjattu erityisesti rahaa metsätutkimukseen, vaan metsätutkimuksesta kiinnostuneet osaamiskeskittymät ovat pärjänneet hyvin vapaassa kilpailussa. Finceres muistaakseni on noin 8 miljoonan euron kokoinen ja Unite 9 miljoonan euron kokoinen suunnilleen, jos en muista aivan väärin. 13,2. Kiitos. Siellä on Unite-tietäjä. Sitten ihan vielä yhtenä esimerkkinä RRF-haku, joka pohjautuu Euroopan unionin elpymisvälineeseen, Suomen kestävän kasvun ohjelmaan. Tässä erityisessä haussa on avattu vihreän ja digitaalisen siirtymän avainalat haku viime vuonna, ja jälleen kerran useampaa alaa on ollut mukana tässä haussa, ja näitä hankkeita rahoitettiin 17, ja näistä 5 poimin, jotka liittyy metsätutkimukseen. Eli puhutaan miehittämättömiin ilma-aluksiin perustuviin ratkaisuihin, mikroskopiaa, koneoppimista lignoselluloosaan tutkimukseen, metsänhoitoon, puiden ja puuyhteisöjen rakenteelliseen ja toiminnalliseen monimuotoisuuteen, monimuotoisuuden havainnointiin sekä tekoälyn käyttöön metsän diversiteettiin liittyen. Eli jälleen kerran ohjattu, niin sanottu suunnattu haku, mutta hyvin laaja suunnattu haku, jossa metsätutkimus on pärjännyt. Siinä oli muutama esimerkki. Tässä vielä lopuksi yhteinen viesti maa- ja metsätalousministeriön kanssa. Eli halutaan vielä jälleen kerran kiittää tästä lahjasta, josta tämä erittäin onnistunut yhteistyö lähti käyntiin.
Ja tosiaan kun puhuttiin, tällä hetkellä on menossa kolmas vaihe tässä Tandem Forest-ohjelmassa, jossa tässä kuussa tehdään sitten rahoituspäätökset. Näiden tämän kevään harmillisten tapahtumista johtuen Euroopan riippuvuus fossiilisen polttoaineisiin vähennetään suunniteltua nopeammalla aikataululla, jolloin metsien hoidon ja käytön toimintaympäristö on muuttunut ja muuttuu. Eli on enemmän kysyntää ja painetta. On entistä tärkeämpää, että resursseista valmistetaan älykkäitä, arvonlisää tuottavia tuotteita. Kansallinen metsästrategia ja kansallinen biotalousstrategia linkittyvät vahvasti arvonlisää kasvattavien uusien tuotteiden ja palveluiden tutkimuksen, kehittämiseen, markkinoille saatamisen kautta. Tämmöinen lyhyt esitys hieman eri näkökulmasta kuin mitä Kaarinilla oli mulle. Ja lopuksi vielä kiitoksia. Tack. Att fungera så där, jättebra. De här fyra stolarna kan ni sätta er på, och det finns en mikrofon mindre än antalet människor. Det betyder att man får turas om. Ni ska ändå inte tala i munnen på varandra, tänker jag. Jag tänker börja med Alice och Niklas. Ni har suttit och lyssnat på presentationerna, och jag vill gärna höra era reflektioner kring den jag har hört. Alice, vill du börja? Ja, skulle vi börja med att presentera oss? Eller det tycker jag. Ja. Mm. Alice Kempe heter jag då, ordförande i Kempestiftelserna. När vi satt här för 5 år sedan, då var det min far Carl Kempe som var ordförande. Och han var också starkt pådrivande från de privata finansiärerna att få till det här. Vi arbetar fortfarande tätt ihop, och han hade nog gärna varit här idag, men det har jag. Men vi är väldigt glada för den utveckling som Tandem Forest Value har. Och det är också en reflektion på att vi har fått igång den här samverkan som jag tror är väldigt betydelsefull för att ha en gemensam röst för ett väldigt viktigt område för Sverige och Finland. Både för skogens värde och för näringen. Tack. Niklas, du kan också presentera dig. Jo, det passar bra. Det tycks fungera. Jag heter Niklas von Weimann och jobbar idag på Metsägruppen här i Finland, en av de här stora skogsindustribolagen i Finland. Och som kanske ni märkte här i början, så jobbar jag för det här innovationsbolaget inom Metsägruppen som heter Metsäspring. Så vi håller på med olika typer av innovationsaktiviteter. Vi till och med investerar i mindre startupbolag, men har också då intern egen forskning och har för tillfället 2 stora demonstrationsfabriker i Finland, var vi försöker då föra vidare ny affärsverksamhet. Jag jobbar också på en annan del av Metsägruppen då när det här började för 5 år sedan. För att igår på dagen så blev Metsäspring 4 år gammal. Så det där, tiden flyger. Kort så. Yes. Har du några reflektioner kring de här strategierna som Sverige och Finland har när det gäller skogsforskningen idag? Är det någonting särskilt som du reagerar på och reflekterar över när det gäller dem? Jo, alltså, jag har ju själv doktorerat och forskat, så jag har en lång bakgrund i det här. Inte alltid i skogsbranschen, men så där överlag inom bioekonomi. Och jag tror att en av de här stora skillnaderna mellan Finland och Sverige härstammar från det som Karin presenterade i sitt korta anförande här. Vi har ju alla ett näringsliv, vi har motsvarande bolag, staten, om man tittar på hur de finansierar forskning, Vinnova, Formas, Business Finland, Finlands Akademi, de är ganska lik. Och den där stora skillnaden kommer från den här stiftelsevärlden. Att det har vi inte på samma sätt i Finland just för den här skogsforskningen.
Och jag tror att det har sen under åren lett till det att Sverige har snäppet mer grundforskning. Och Sverige har också lyckats med att få så här infrastruktur som hänger ihop med grundforskning mer än Finland. Så jag tror att det där finns en viss skillnad. När jag reflekterar över det här så tänkte jag också på det här att det är ju dynamiskt och det förändras. Att då 2010, jag kommer bra ihåg hur svenskarna tyckte att oj så fint i Finland när ni har så mycket applicerad forskning. Är det rätt ord? Applied research. Och det där, vi hade ju stora program då, men låg efter i grundforskningen. Men efter det så har då Sverige tagit ifatt oss i applicerad forskning och Finland också utvecklat den här grundforskningen. Så det går lite i vågor. Men jag tror att en sån här grundfaktor är den här stiftelsevärlden. Och just det att det finns då stora stiftelser i Sverige som fokuserar på skogsforskning. Och det finns inte i Finland. Det här var en första tanke av de här. Mm. Ja, det var en väldigt intressant reflektion. Jag tänker Alice att du får svara på det som Niklas säger, det här med stiftelserna. Du representerar själv en stiftelse. Hur kommer det sig, tror du, att ni gör så stor inverkan här på skogsforskningen? Och även varför är det viktigt med forskning mellan Sverige och Finland på skogsområdet? Stiftelser har ju många olika grunder. För Kempestiftelsernas del så har det att göra med att donator ursprungligen, alltså hela grunden för stiftelsens ursprung är skogen. Så det är liksom en stor del. Men skogen är ju en basnäring och 70% av Sverige är täckt av skog. Vi måste kunna använda den på ett bra sätt. Och det här har stiftelserna, Wallenbergstiftelsen och Kempestiftelsen, alltid varit fullt införstådda med. Jag har förstått att det behövs stöttas, så att säga. Och så det är bra att vi har kunnat haft den möjligheten att påverka. Sen tycker vi fortfarande att skogsforskningen måste bli ännu starkare i Sverige. Och jag tror att det här samarbetet är väldigt viktigt, för att det är viktigt att ha en stark nationell eller bilateral forskning i det här sammanhanget, forskningsgrund, för att bli tagna på allvar och bli trodda. Det är inte alltid man upplever att man blir trodd i EU. Och att det är liksom en grundförutsättning för att vara med i internationella satsningar. Och inte minst då få genomslag för vad vi som små länder säger. Och vi har likadana förutsättningar både i skogar och den näring och industriverksamhet som är kopplad till skogarna. Det är mycket gemensamma förutsättningar. Men jag tror att det är för att bli trodda, få genomslag. Mm, mycket intressant reflektion också. Oj, nu får vi en ny bakgrund. Det här var spännande. Jag tänkte att vi ska titta lite också så här. Hur har tankarna om skogsforskning förändrats under de senaste 15-20 åren? Karin, vad tror du, är det någon skillnad idag jämfört med för 20 år sedan med hur man tänker kring skogsforskning? Ja, det är en superspännande fråga. Och jag skulle säga att den allra största, intressantaste aspekten är nog hur klimatfrågan har seglat in och sen också förflyttat sig lite och förändrat sig under de här 20 åren. Att om man tittar tillbaka 20 år så var det inte så jättemycket fokus på skogens klimatnytta alls om man jämför med idag. Tittar man kanske 10-15 år tillbaka så var det nästan bara fokus på hur skoglig råvara kan ersätta fossila material och fossila bränslen på olika sätt. Sen går man kanske 5 år tillbaka, då seglade plötsligt alla de här hemska bränderna och extremvärmen och granbarkborrarna började komma och vi såg mer effekter av klimatförändringen. Och går vi nu till nutid, kanske bara 1-2 år tillbaka, så har vi liksom hoppat lite till och vi ser den här komplexiteten, vi ser helhetsbilden i hur skogens klimatnytta behöver förstås. Att det både handlar om det här med att ersätta fossila material och bränslen med andra klimatsmarta biobaserade alternativ och också att ta tillvara den här potentialen i den stående skogen som kolsänka och hitta den här balansen i det. Så det har blivit lite mer komplext precis på allra senaste tiden. Mm. Ja, det finns många,
många intressenter så att säga här i de här frågorna. Det kan man se också i EUs skogsstrategi som pekar på alla de här delarna av skogens nytta och kanske för lite på just den traditionella skogsnäringen tycker Sverige och Finland när man har sina synpunkter på strategin. Men om man då tänker på forskningen, om man ska ha ett nationellt fokus eller om man ska ha mer av ett internationellt fokus. Hur resonerar man som forskningsfinansiär här nu? Vad tror du Ulrika, hur resonerar man när man ska bedöma om man ska satsa pengarna på internationella samarbeten eller på nationellt fokus? Är det mycket så att säga nationella ekonomiska intressen som styr? Vad jag skulle tänka mig varför man satsar på internationellt om man tänker från sån här forskarsynpunkt, så det är det att vi är jätteduktiga på det här, men vi kan alltid lära oss till. Och vi kan lära oss till från såna som kanske har lite olika tankesätt. Lite kanske till och med skogen kan vara lite annorlunda än vad vi har. Plus att så kan vi också ge vidare. Från vad vi är ju ganska stora på det här också. Så det, på det vis ska jag tänka internationellt skulle vara någonting som det lönar sig att satsa på. Om man tänker nationellt, ja, nu har jag inte direkt ett svar faktiskt. Men ibland är det förstås bra att borra sig in på ett ämne som är mycket specifikt för något visst område, och viss egenskap som bara vi har. Att, ja, både och. Men jag tror nog att internationellt det är dagens grej och superviktigt. Mm. Tack. Niklas? Ja, alltså jag förenklar lite här, men om vi tänker på skogsforskning så det är kanske mer lokalt. Som Chris sa, alltså det, Finland och Sverige har ju likadan natur, så det är på det sättet lokalt. Men sen när man går in på de här nya produkterna så mera och mera kommer de att finnas där i mellan olika industriella sektorer, och det är globalt. Så det är lite frågan också, det här perspektivet, att om det talar om skogsforskning så kan det då tyngdpunkten vara mer på lokal forskning. Och sen när du går till de här volymprodukterna så måste du vara globalt konkurrenskraftig. Men det här är nu en förenkling, att det passar inte in på allting. Vad kan man tänka sig att det finns då för hinder som ligger i vägen för att det ska ske forskningssamverkan mellan Sverige och Finland just? Vi har ju uppenbart inte haft det i samma utsträckning före Tandem Forest Values. Och det betyder ju att det är någonting som har stått i vägen som har gjort att det inte har blivit av på samma sätt. Vad säger du, Karin? Det korta svaret skulle säga att vi har saknat Chris och Mats. För det är faktiskt så att det, från ett forskningsrådsperspektiv kan jag säga att det är strukturerna. Det är, man behöver initiativen, man behöver så ett frö, man behöver etablera precis det här ramverket och strukturen. Och det som är mest liksom arbetsintensivt och svårt är att starta upp någonting. Sen när det rullar, när man har en fungerande struktur, så är det mycket lättare att upprätthålla det. Så det är det korta svaret. Vi har saknat Chris och Mats. vad tror du, Alice? Vad kan det finnas för hinder som har legat vägen som har gjort att det här inte har blivit av tidigare? Ja, politisk samsyn och vikten av att förmedla frågorna på ett sätt. Vi har tagit nog lite för självklart. Det har varit ett av hindren. Att vi har inte förstått att det vi har tyckt är hållbart kanske inte ses som hållbart av alla. Och därför är det viktigt att underbygga det med kunskap som går att förmedla och förstås. Och att, ja, det tror jag är ett av. Men politisk samsyn också. Att, och på drift är ju en stor hjälp. Och naturligtvis medel till det. Så att, ja, så jag hoppas att det här som nu är planterat kommer att fortsätta växa och ökas. Tror att det är då när man ser att EU kanske inte alltid riktigt förstår det svensk-finska perspektivet på skogen, att det kan vara ett incitament för politikerna att bli mer intresserade av samverkan då? Ska man tänka så? Ja, det tror jag verkligen behövs, för att
det är svårt att förstå att vi har så mycket skog som vi har. Alltså 30% av EU:s skogar finns här. Helt andra förutsättningar än stora delar av länder. De sammansättningar som sitter i paneler som bedömer och så vidare ser inte detta. Vi är egentligen inte så små länder, men vi är ju befolkningsmässigt lite och har inte så mycket tyngd. Och då kan det vara svårt att komma igenom, det tror jag. Att det... Niklas? Jag tänkte i den, de banorna att vi hade ju före den här Tandem Forest Values ett EU-instrument. Karin, kanske du kan hjälpa till med. Vi hade de här stora programmen, men så fanns det också ett sådant ett system som var ganska lyckat. Och jag tror att en hel del forskning mellan Finland och Sverige gjordes inom ramen av den. Men där var ju många andra länder med. Ofta Österrike och det där Frankrike och den här typen av länder. Och sen ställer jag snarare en fråga. Att kan det också bero på det att de här Finlands Akademi och Business Finland och motsvarande då instanserna i Sverige, så det kanske står i stadgarna så klart att man får inte, de där pengarna får inte rinna till ett annat land. Att det är ju ett problem nu också när man försöker göra internationell forskning, så de här jag känner Business Finland bättre, så de där pengarna får användas, statliga pengarna, bara för finska grupper. Och så det är inte så enkelt att locka med då, grupper från andra länder. Så det kan också vara en sån där en broms i det hela. Och jag tror vi har nu då lyckats kanske bryta den delvis. Mm. Lite praktiska hinder helt enkelt. Det var ju roligt det Karin säger, Chris och Mats. För de är ju någonting så då ovanligt som två svenskar som sitter i någon form av inflytelserik position. Och som intresserar sig för Finland i väldigt hög grad. Det tycker vi om. Lite extra faktiskt. Och... för jag kan ibland känna att en anledning är att Sverige ibland tror att vi är liksom oss själva nog och att vi behöver minsann inga andra, för att vi är liksom centrum av världen, och varför skulle vi behöva samarbeta med någon? Ja, förlåt, det var en liten egen reflektion som jag var tvungen att lägga till här. Men från Finlands sida då, Ulrika, hur tror du att, vad är det som har hindrat från Finlands sida att man har bedrivit den här typen av forskningssamverkan tidigare? Har du några reflektioner kring det? Jag tror att man tittar ganska långt ut kanske. Det finns så många möjligheter helt enkelt. Och det här, vi har liksom såna här, vi har program och utlysningar och samarbete åt många håll. Så känns det månne då det att det är liksom, man kollar inte lika noggrant här i närheten då. Forskarna, de samarbetar ju, de har ju gjort det mellan Finland och Sverige, men det här, det är inte lika synligt, skulle jag säga. Och det här, vad som är fördelen, skulle jag säga, med det här Tandem Forest Values jämfört med det här större internationella program som till exempel Eranet, som ni sa, att här vinner ju Finland och Sverige alltid. Det är liksom, det finns inte sån situation. Det är alltid en finsk-svensk projekt som vinner guld varje gång. Och det är det här, det är också en, man kan säga, det är en stor fördel när vi inte heller tävlar med andra länder som har förstås annorlunda forskningsbas, skulle man kunna väl säga. Ett hinder är förstås också pengar. Det är ofta ont om pengar helt enkelt. Att det här startar nya utlysningar och så här. Mm. Karin? Jag håller helt med Ulrika. Jag skulle bara lägga till att om man tittar tillbaka på de här Eranet-satsningarna de senaste 10 åren eller så, Eranet Sum Forest och Forest Valley och de som har varit, så är det ganska häftigt och slående att se i vilken utsträckning Finland och Sverige har valt att samarbeta frivilligt, om man säger då. Där kan man ju vara kanske 5 länder i ett konsortium till exempel, eller 3 och så vidare. Och Finland och Sverige är nästan alltid tillsammans. Och det går väldigt, väldigt, väldigt bra för de här svensk-finska konsortierna. Så att det är också ett tecken på att det finns en väldigt stor drivkraft och väldigt stor, man ser en väldigt stor nytta och värde i att samarbeta. Mm. Ulrika, du pratade ju om något som du kallar för bottom-up-forskning. Vad är det egentligen? Är det någonting som också kan ha någon betydelse för ländernas samverkan? Ja, det är faktiskt bottom-up-forskning. Det är en stor del av akademins finansiering, och det betyder det att tävlingen är fri, det vill säga
forskaren väljer själv sitt eget ämne och vad heter det nu, går med i öppen tävling. Vi kan ha till exempel skogsforskning tävla mot astronomi, kärnfysik, teoretisk kemi och så här. Och den tävlingen är hård, men som ni såg i de här exemplen som jag visade, så skogsforskning klarar sig. Så att det är en extra merit i princip när du klarar dig på en sån här riktigt öppen, hård tävling. Som till exempel de här två exemplen som jag visade om de här, vad heter det, flaggskipparna som finns RS och Unite. Och det här, vad som är bra med bottom-up är det att vi ger forskaren fria händer. Vi har vissa regler, finansiella regler som de måste följa med. Men idén är 100% deras. Att vi säger inte att nu är det meningen att du ska hitta på ett ämne som ligger inom det här liksom området. Utan det är mera sky's the limit. Och på det viset får vi kanske också idéer som vi inte hade, ingen hade tänkt på tidigare. Så forskaren får själv liksom jobba. Jag tycker att det är viktigt för att hitta nya områden, nya öppningar som senare kan producera helt någonting helt nytt, så att säga. Det låter som något Sverige kunde lära sig av, kanske inspireras av. Niklas? Jo, faktiskt en av de finare sakerna som nu har förändrats i Finland är just det här bottom-up. Det finns också på Business Finland och de kallar det på finska veturi, eller på svenska då lok, den som drar. Och där var det då en öppen tävling för alla bolagen att påstå att vi är så pass bra och vårt nätverk är så stort att Finland, det lönar sig att satsa och bygga ett innovationsekosystem runt det. Jag går inte vidare på det, men ni kan gå och titta vilket bolag som blev vald. Jag såg också det. Utan att nämna någon namn. Jag såg också i Ulrikas presentation det ordet veturi urutus. Ja, men jag tycker att det är också ett mycket intressant sätt att då komma med som med statlig finansiering och då se vilken typ av aktör det kan vara. Då en forskningsgrupp eller ett bolag som på riktigt vill bära det där ansvaret. Vi har inte så jättemånga minuter kvar här. Jag tänker att ni också ska få reflektera lite, ge er syn på vad ni personligen tycker är särskilt intressant i alla de här spännande forskningsområdena som är i fokus idag. Och att vi tar det som er avslutande kommentar här. Niklas, vill du börja där borta? Speciellt intressant. Oj, jag vaknar ju varje dag när jag får till jobbet så. Det vi håller på är mycket, mycket intressant. Jag jobbar ju mest med att de här mervärdesprodukterna. Och det där, vi har, om man tittar så här generellt Finland, Sverige, vi har ju en hel del projekt runt textilfiber som kunde vara en framtida produktsegment för oss. Det finns ett hårt strävan till att hitta alternativ till plaster, det vill säga fossila plaster. Där har vi en stark bakgrund från fiberförpackningssegmentet som vi har. Och det där också, det här att bygga hus och annat från träd har en sån där renässans, skulle jag säga nu. Och i den branschen ska man ju inte sätta trä ensamt mot allting, utan det är ju hybridlösningar som kommer att bära vidare. Men de här tre sakerna så håller jag på med dagligen och de är nog fascinerande. Det låter så. Karin? Ja, men nu kanske jag byter perspektiv lite. Jag tycker de här coola innovationerna är hur kul som helst. Men jag tycker också om när det är riktigt svårt och komplext. Och då tänker jag på såna här modeller, scenarier, olika utvecklingsvägar. Om man tänker samhällsekonomiskt av att man skruvar lite grann i ett system, till exempel i skogsskötseln, eller man skruvar i den större produktanvändningen åt något håll. Och sen modellera helt enkelt vilka risker som finns, vilka samhällsekonomiska effekter, vilka nyttor, vilka värden. Det är ganska svår forskning, det är tvärvetenskapligt, kräver samhällsvetenskap. Det är också en sån forskning som behövs ganska många studier för att få en stabil och robust grund att se hur de här olika utvecklingsvägarna skulle kunna se ut. Men jag tror det finns ett stort behov av den typen av analyser. Det låter också spännande, tycker jag. Alice? Ja, jag ser. Det är framförallt två stora
huvudområden som jag ser det som sen kan underbyggas. Men det ena är då forskning som understödjer det hållbara brukandet av skogen. Alltså att vi vet vad vi gör hyfsat, men det kommer nya förutsättningar som klimatförändringar som gör att vi måste anpassa oss och lära oss nya saker hela tiden för att rättfärdiga vårt brukande. Samtidigt andra området som stärka förståelse och kunskap kring att brukade skogar är en betydligt bättre kolsänka. Och det kan vi ju framförallt visa genom att ju mer hus vi bygger i trä, det är liksom det är grundförutsättningar. Men du plockar inte bara ut plankor och brädor, utan precis det som Niklas och Karin var inne här på, att det finns så många andra produkter man kan göra. Så att ju mer vi kan förbättra utbytet av träduttaget och visa på långsiktiga produkter, det är så att det som understödjer här med att brukade skogen är en bättre kolsänka. Jätteintressant. Tack. Ulrika? Jag skulle kanske ta det från en liten annan synpunkt. Vad jag just nu, vad som är intressant är det, hur skogsforskning är liksom med i tiden och vad andra områden kan ge till skogsforskning. Till exempel hur toppmatematik kan, vad heter det nu, hjälpa till att producera tomografi av stockar. Hur stora infrastrukturer med neutron, vad heter det, scattering på svenska, hur det kan hjälpa till med karaktärisering och sånt här. Det vill säga vad allt andra områden kan göra för att föra liksom information om skogen och biobaserade material vidare, saker som andra områden använder som får helt ny nytta här också. Det är många, många olika områdes forskare som är intresserade av att använda sin egen kunskap för att främja skogsforskning. Det är verkligen intressant att hämta nya tankar. Det där blev ju en fantastisk avslutning på den här panelen med de här konkreta exemplen på saker som också görs idag och behöver göras. Så jag hoppas att ni alla blev inspirerade av det. Nu är det ju...